about to leave. Already packing. Come. Hej allihopa och välkomna till min YouTube-kanal. Jag har ingen röst kvar. Idag så ska vi på en beachclub. Så nu så tänkte jag att jag gör en film där jag inte behöver prata. Jag har så himla ont i halsen. Så att ni får bara följa med hela dagen och kolla hur vi har det. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we wait.